Stiernstedt heter jag. Välkomna till det här webbinariet om digitalt lärande. Jag hoppas ni känner igen mig. Det här är jag som avatar och jag tänkte det vore trevligt att visa på att numera kan vi faktiskt skapa våra avatarer i Teams. Man kan göra lite gester, man kan vinka, säga hej och skaka på kroppen och dansa och lite sådana saker. Så har ni möjlighet till det så kan ni gärna testa. Och som Camilla då så jobbar jag på Storyals och jag jobbar som Microsoft 365-expert och LMS 365-expert. Och har gjort det sedan 2021 i september. Jag hälsar er välkomna och därför säger jag nu, kör vi! Och vad vi ska prata om idag, det är ju det här med vilka utmaningar vi står inför i denna föränderliga tid som vi faktiskt har just nu. Erfarenheter kommer vi få direkt från verksamheten med vår eminenta erfarenhetspanel som vi snart ska presentera. Alla fördelarna med digitaliserat lärande och vad det innebär kommer vi också att diskutera. Sen har vi det här lite nya som alla pratar om, AI, AI-baserad teknik som vi kanske är lite uppskrämda av från media. Men jag är helt övertygad om att man kan nyttja det i vardagen på ett sätt som gör att man sparar och minimerar sin egen tid. Vi har lite dolda potentialer i Microsoft 365 vilket gör att vi också kommer komma in på det lite då och då. Och sen ska vi titta lite på nästa steg. Och då börjar vi med en dam. Jag tänkte vi börja med Helena. Oh, man tackar. Tack Camilla för att jag får vara med. Det här är jättekul. Jag heter Helena Wik. Jag jobbar idag, jag är nyanställd på Billerud faktiskt som Digital Adoption Specialist. Men jag kommer att prata om mina erfarenheter från mina tidigare jobb. Så jag pratar lite generellt idag eftersom jag är så ny här. Sätter vi med Håkan. Ja, hej. Håkan Åknet heter jag. Jag jobbar på Växjö kommun som IT-arkitekt och har ju då varit med och implementerat ett sånt här system, LMS 365, ett digitalt lärandesystem. Mm. Så det kan jag dela med mig lite av. Ja, och där tar Anna vid, tänker jag. Hej. Oj, ursäkta. Hej, Anna Fritzén heter jag. Jag jobbar också på Växjö kommun. Jag är systemförvaltare för vårat LMS, LMS 365 som vi använder för att administrera utbildningar. Jag jobbar också en hel del med att ta fram utbildningar och vara med och guida i hur vi gör för att nå alla våra delar eftersom jag har ett förflutet som kommunikatör också och kommunikationsstrateg. Mm. Och verksamhetsutvecklande i lärandet, det tycker jag är imponerande. Ja, absolut. Mm. Absolut, så är det också. Det glömde du, Anna. Det glömde jag. Superviktigt. Ja, och sen har vi Bill såklart. Ja, tjena allihopa. Bill Smith heter jag. Jag jobbar på Svenska Ridsportförbundet som IT- och digital utvecklingsansvarig och har implementerat Microsoft 365 och LMS. Och vi har cirka 100 personer uppdelade i hela landet mellan våra 19 olika distrikt och en central kansli med cirka 50 personer idag. Härlig erfarenhet kring detta och jag är superglad att vi kunde få till ett diskussionswebinar där vi faktiskt också förhoppningsvis får med er som är med och har anmält er att ta del av era tankar och idéer kring det här. För det var så här när lågkonjunkturen smällde till och ekonomin ser ut som den gör på många av företagen. Idag så började jag faktiskt i mitt huvud fundera lite, varför skrivs det ingenting om hur vi ska hantera den här tiden som vi står inför kring just att ta tillvara den kompetens vi har på arbetsplatsen på bästa sätt. För det kan ju faktiskt vara så att man just nu inte kör de här dyra stora projekten. Eller man kanske inte reser lika mycket på grund av att man vill spara pengar. Och då tänkte jag att nu är det ett ypperligt tillfälle att faktiskt använda sig av det man har på plats i organisationen. Och ge den
möjligheten till sina medarbetare, anställda att faktiskt få grunder och annat i det digitala lärandet på plats. För den dagen som det här vänder, då ska vi ju stå rustade för den framtiden, och den vet vi ju inte hur den ser ut då. Det går ju väldigt fort inom det digitala. Och precis samtidigt som vi började planera det här och jag ställde de här frågorna till Håkan, Helena, Anna och Bill och funderade på hur ni tänker i detta, och allihopa var ju överens om att det här är ju superviktigt att göra något bra av det här. Själv har jag erfarenhet ifrån till exempel när Gudrun kom. Då satt, det var precis samma sätt. Då var vi glada att vi hade gjort den där investeringen innan och att vi faktiskt kunde få till allt det digitala som vi hade möjlighet till då när det väl smällde till. Och alla har vi väl upplevt corona också på något sätt. Och där var vi väldigt snabbfotade med att komma igång med digitala möten i alla de olika uppställningar som det var. Och då där jag befann mig i den organisationen jag befann mig i, så hade vi precis installerat LMS 365 för 10 000 användare. Så första veckan i corona så var vi igång med digitala Teams-utbildningar. Det tyckte jag var helt fantastiskt. Och precis samtidigt som det här, mina funderingar och våra tankar kom igång i planeringen, så kom EdTech ut med sin rapport för året där hela rapporten handlar om lärandet och vikten av att kompetensutveckla sin personal och faktiskt investera i de pengarna som vi har möjlighet till nu, och att man också blir en attraktivare arbetsgivare. Och så vänder jag mig till panelen såklart. Hur ser ni på den här utmaningen vi har framför oss nu? Och då kanske Bill börjar denna gången. Efter pandemin så fick vi verkligen, vi blev väldigt duktiga på att använda de här verktygen. Mm. Och nu känns det som att vi har möjlighet att ta och lägga in en växel till. Men vi måste själva bestämma på vilket sätt vill vi anamma de här digitala verktyg. Och ibland säger less is more. Att man behöver inte ha så mycket mer uppfinning, utan man behöver bara mogna i, med de verktyg som vi har idag. Och där är digitalt lärande väldigt avgörande. Framförallt hur vi skapar en gemensam kunskapsnivå i hela organisationen. Nu är det inte vi så stora, så det känns lite som ett lyxigt problem att försöka rätta till det där och se till att alla behärskar på samma nivå. Så vi pratar samma språk, vi använder samma verktyg. Vi är mer produktiva tillsammans och vi har ett gemensamt arbetssätt. Det tar tid. Och i efterspelet efter pandemin så pratar man ibland om det här med digital learning fatigue. Att det är väldigt mycket skärmtid. Folk är lite stressade och vill göra väldigt mycket saker fortfarande. Så att det är liksom, vi måste hitta rätt tempo, men smala ner, kanske fokusera på liksom ett gäng principer. Hur vi ska anamma utbildningen, på vilket sätt ska vi föra oss framåt. Mm. Hur tänker du, Anna, kring detta? Jag tänker nog som så att som kommun, ibland talar man om i lågkonjunktur kan man passa på att utbilda sin personal och sådär. Som kommun, vi har ju såklart inte någon dödtid över, utan vi har ju business as usual såklart. Men effekterna av en lågkonjunktur är förstås att det blir färre personer som ska uppehålla den vanliga servicen. Och det gör att vi har större anledning att ha smartare arbetssätt. Och det är just där det digitala lärandet kommer in. Och just att tidigare kanske varit så att man mer köper in, man har ett behov på en förvaltning i vår organisation. Men nu ser vi till att vi skaffar en utbildning som är samma för alla över alla gränserna. Och det gör också att vi knyter oss närmare varandra. Så det är en stor fördel, absolut. Mm. Helena, hur ser ni på det? Eller du, hur tänker du? Jo, men jag kan bara svara generellt. Jag kommer ju från ett annat stort industriföretag i bakgrunden också. Och det här med utbildning är ju en otrolig utmaning. Då får man med alla på båten. Vi har fantastiskt många olika nivåer. Utgår då ser man utbildning för alla. Så att man inte får det digitala kunskapsgapet också
Så att man höjer lägsta nivån och sen så får man mata på för de som ligger lite längre fram också, att de får en utmaning. Och det här med det stressen tänker jag på i våran vardag när vi jobbar. Vi har ju vanligt jobb också för det mesta att sköta på sidan om. Att vi kan använda, om vi lär oss de här digitala verktygen, att man ska minska stressen och jobba smartare. Så det är superviktigt att man hela tiden lär sig liksom löpande på de här nya funktionaliteterna som kommer. Det gäller nog generellt för alla företag. Mm. Och Håkan, hur tänker du från IT-perspektivet? Ja, men jag tänker lite det här, vad är det för verktyg man skaffar sig? För det finns ju en uppsjö där ute liksom. Här tänker jag att man ska ha någonting som folk känner igen sig i och som är tillgängligt. Det är kanske de verktygen som man använder redan, som Teams till exempel eller Office 365 då. Och att det liksom inte blir ytterligare en sak att lära sig, utan man liksom faller lätt in i verktyget och sen kan man koncentrera sig på de kurser och de utbildningar som finns där istället. Mm. Och driva lärandet känner jag är superviktigt, och det är ju, det är inte så enkelt från en vanlig medarbetares perspektiv. Vi kommer ju in på det lite kanske under nästa punkt, men just det här med att strategiskt tänka ut att lärandet är en viktig del i organisationen och att de besluten tas på ett sätt som gör att det är tillåtet faktiskt. Det krävs en lite mer tillåtenhet att kanske sitta med ett e-lärande än att gå till en fysisk aktivitet där man är anmäld till. Så tänker jag. Så de här besluten är ju superviktiga, och ni har ju varit inne på det lite. Och Anna, du sa någonting till mig för ett tag sedan, för du sa så här: säg vad vi ska gå för utbildningar så gör vi det. Och det tyckte jag var superbra, för så är det ju, att göra lite obligatoriska utbildningar i en organisation, det triggar ju också till mer lärande. Vi får in alla i samma verktyg, och vi kan också följa upp, för det är ju superviktigt med uppföljning. Så här mycket tid har vi lagt på kompetensutveckling i år, och så många har gått den här GDPR-utbildningen eller gjort sin onboarding eller vad det nu kan vara. Nu pratar vi också preboarding, hör jag när jag är ute i organisationerna, att man vill ha in medarbetarna innan de är fast anställda så att säga. De är givetvis anställda, men de har inte kommit in än. De vill ändå börja utbilda dem innan de är på plats. Och det där är ju superspännande, för speciellt då om man har typ LMS 365 så kan man ju vända ut det på medborgarsidan eller på andra allmänhetssidan och utbilda. Och jag kan säga, jag tänkte när den här elchocken kom i Sverige i höstas, när jag sitter i en lägenhet, så tänkte jag, tänk om jag gått in på kommunens hemsida, Anna, och fått till mig en liten utbildning på 3-4 minuter hur jag ska spara el på bästa sätt. Den expertkunskapen är ju fantastisk om vi kan få till på bred front också internt. Att få våra powerpoints och bli utbildningar och lägga till en röst, och sen är man expertkunskapen på plats. Så det där driver ju också nya utbildningsmöjligheter. Man behöver inte köpa in allt. Och då tänkte jag att vi ska ställa en fråga här till gruppen, och för att vi också ska lära er lite så tänkte jag visa på hur man enkelt kan förbereda de här pollarna som finns i Forms idag i Teams. Så de här kan man göra som utkast i det här själva chattgruppen som skapas när man har sitt webbinar eller sitt digitala möte. Och då går man helt enkelt in här och så söker man upp Forms-appen. Och då kan man skapa och förbereda sina pollar. Så nu skickar jag ut den här till er allihop. Hand upp. Ja, det kom upp någonting där. Ja. Arbeta er organisation idag med systematisk kompetensutveckling inom digitalt lärande. Mm. Spännande. För det är vikten av att faktiskt ge och ta kunskap är A och O. Och det här krävs ju faktiskt att man tänker till lite. Erbjudanden om kontinuerligt lärande och kompetensutveckling blir en allt viktigare strategi för att behålla och rekrytera eftertraktad kompetens.
Är det någon i panelen som har någon kommentar till detta? Jag tycker det är helt rätt där, det som var skrivet där. Det kommer att vara avgörande och jag tror att behovet kommer att bara öka. Mm. Man ser att utvecklingen går allt snabbare. Ja. Så vi måste på ett väldigt avstressat sätt kunna verkligen pinpointa vad vi behöver för digital utveckling och leverera det på ett bra sätt. Jag tycker skillnaden idag är ju inte så stor gentemot hur det var egentligen när hem-PC-paketet och det här kom och man gjorde utbildningar på bred front med Office-paketet och så vidare. Nu handlar det om kanske nya saker som kommer, det AI, det Microsoft, det här Copilot som bygger på AI-funktioner. Alltså allt det där som Bill säger, det går ju bara fortare och fortare, så att hur ska vi hänga med, så att säga? Och där blir ju lärandet en viktig del, liksom, att lära våra medarbetare att nyttja de här nya funktionerna som kommer, liksom, att kunna bli effektiva i sitt arbete. Mm. Helena, du skulle säga något? Ja, precis. Jag bara tänker på det här med den här nya generationen från universitet och högskolor som kommer in. Någon får anställning på ett företag och då frågar ju kompisarna, ja, men hur är det på det där företaget? Är de modern? Jobbar de modernt? Har de digitala verktyg och så vidare? Så det är också employer branding och attraktioner på ett företag. Att man verkligen har anammat nya. Och vad det gäller lärande där så vill jag också att vi tar med er allihop. Ni som är kanske i en arbetsledande position. Att den nya generationen, de har aldrig bifogat en fil i e-post. De har aldrig lagt in en kalenderhändelse i Outlook. Så de behöver lite stöttning när de kommer på plats. Ja, Bill? Nej, jag säger Anna först. Hon var före mig. Ja, Anna. Jag vill också kommentera här bara att jag tänker att vi behöver vara modiga som organisationer i det här. Det är väldigt lätt. Det har varit ganska många år av att man ska få välja allting själv hela tiden. Och mina egna tankar är att där måste vi vara tydliga och peka och inte säga här, kolla, här är internet. Det är så det ser ut, liksom, att man kan få precis vad som helst och människor har inte tid eller ork att välja helt och hållet själva. Vi måste vara modiga som organisation och säga det här är vad vi står för, det här är vad vi förväntar oss att du ska kunna i den här organisationen. Och faktiskt kvalitetssäkra sina egna utbildningar och veta att den här har vi tagit fram, den här sätter vi kvalitetssäkringsstämpeln på. Har du gått den så får du det här diplomet, eller vad det nu kan vara. Och att man faktiskt tar det på riktigt stort allvar. För det är jätteviktigt för den enskilde att faktiskt kunna till och med lägga det i sitt egna CV. Så det. Om vi går in på det här med fördelarna med digitalt lärande så tänker jag då, om man har gjort den här jättestora investeringen i en organisation och köpt in licenser för Microsoft 365 och alla de här E3er, E5er, F1er, F3er, you name it, det finns ju. Så har man ju faktiskt gjort en satsning som man faktiskt bara kan bygga lite vidare på plats. Man behöver inte köpa in så mycket extra saker för att då kunna hantera ett annat arbetssätt till exempel. Och lär man sig de grunderna så kommer man ju väldigt, väldigt långt. Och numera när vi även jobbar som mobilt arbetande människor, många, för det gör ju även kontorsarbetare. Så att jag vill gärna säga det, att det är inte bara som Microsoft kallar det frontline workers, utan vi är mobila användare allihop. Och sen är en del mer kontorsarbetande. Och det här ska ju stötta båda delarna på ett bra sätt. Och det gör det. Om man då bara tänker till, hur hade vi kunnat ändra den här, på det här sättet i vår organisation genom att nyttja olika appar som redan finns på plats. Likadant med LMS 365 som jag brinner väldigt starkt för, speciellt för stora organisationer, så har jag svårt att se att det finns något mer kostnadseffektivt att få in i en organisation som en kommun eller myndighet eller region eller vad det nu kan vara. Eller stora organisationer överlag. Och den hakar ju på Microsoft 365 helt i hela IT-strukturen, hela organisationsstrukturen får man på köpet. Så där behöver man inte sitta och peta, vilket kan ta väldigt mycket tid i början när man köper nya verktyg.
Och vad var det, Håkan? 6 minuter tog det att installera i vår kommun, ja, när vi gjorde det. Var nog åtta var det nog. Och då var vi igång. Under 10 minuter var det i alla fall. Och då var vi igång med 10 000 användare på plats. Och hur tänker ni då i panelen det här med fördelarna med digitalt lärande? Hur tänker ni kring, är det viktigt med besluten, lärandekultur, effekterna som man får ut av det och tillgängligheten såklart och mycket annat? Ska du börja, Håkan? Ja, det kan inte jag som är expert på de här frågorna. Men fördelarna med digitalt lärande? Men fördelarna liksom är just det att den mobila arbetsplatsen som vi har idag liksom och är överallt. Vi sitter lite hemma, vi sitter lite på tåget, vi sitter lite kanske på flyget och vi är inte på ett ställe alltid. Då är ju möjligheten att komma åt det här varifrån man än är öppnar ju liksom. Du kan den tiden du kanske annars inte gjorde någonting på, kan du faktiskt plugga lite, lära dig något nytt. Det tänker jag just med de digitala verktygen då. Hur ser du på fördelarna, Helena? Jag håller med absolut med Håka. Det är nästan nödvändigt nu också. Och just det där att man har olika kanaler, som du säger, Håkan, att man sätter på en liten kort video. Eller man läser en artikel, eller just den här tillgängligheten också. Och där är det viktigt för företagen att göra det enkelt och komma åt det här materialet, känner jag. Så att man slipper leta också. Jag tror Bill, du hade något att säga förra frågan också. Ja, men det hänger ihop lite grann med det här att dels den här skalbarheten, att det finns tillgänglig för oss när vi vill gärna, vi har massor av folk som förstås vill umgås och träna och tävla och utbilda sig och vara med hästarna. Det är inte framför en dator man behöver vara. Så att det här finns överallt, det är tillgängligt även i telefonen och det verkligen passar liksom vårt sätt att leva och utföra vårt idrott och intresse. Och sen internt så ger det en massa häftiga möjligheter för ledningen till exempel. Eftersom den är AD-kopplad så kan man tilldela behörighet till avdelningschefer som kan hjälpa till och skräddarsy en individuell utvecklingsplan. Och det jag skulle säga då var att man behöver inte haka upp sig på att det måste vara, vi har 9 stycken utbildningar inom Office 365 där. Men vi tror, det vi tittar på just nu, vad mer vi kan stoppa in. Hur gör man en reseräkning till exempel? Vår värdegrundsutbildning eller någonting sådär. Så att det blir den naturliga platsen för alla i hela organisationen att gå till utbildningskatalogen och hitta det de verkligen behöver. Och att man utgår ifrån verkliga behov. Då blir det stället som folk vill gå till. Just nu hos oss så är vi där att vi måste förnya den lite grann och göra lite mer användarnära kan man säga. Mm. Och sen tror jag att det kommer hända väldigt mycket spännande saker. Men var inte rädd för att ta en PowerPoint-presentation och hänga upp där och någonting annat. Det behöver inte bara vara teknikorienterat. Man pratar ju mycket om det här med mikroutbildningar. Liksom. Det behöver inte vara en timme man sitter framför datorn. Det kan vara 3-4 minuter. Mm. Och då kanske vi som människor är mer mottagliga också. Mm. Man orkar ju inte. Nej, och kan man då ha liksom många sådana här små utbildningar för olika saker i sin organisation så tror jag att då blir det lättare att ta sig dit och titta på det där. För det tar inte så lång tid. Mm. Man behöver inte planera det utan man kan göra det nästan lite spontant. Mm. Anna? Vilka fördelar har du som... Ja, precis. Nej, men jag hänger på här med jag håller med om föregående talare också. Men jag tänker att vi som kommun, vi har 11 000 användare i Växjö kommun. Det är 7 500 fast anställda och sen har vi ju massa behov av att utbilda mycket vikarier och sådär också. Så det är en hel del. Vi har 400 utbildningar i portalen som det är nu. Och jag tänker att det viktigaste för oss är just att vi har den här möjligheten att anordna olika sorters utbildningar. Mm. Det kan vara digitala eller fysiska utbildningar i realtid, såväl som e-utbildningar. Mm. Alltså när jag säger någon fråga, vad jobbar du? Jag jobbar på Växjö kommun. Det säger väldigt lite om vad jag jobbar med, eller hur? Mm. Kommuner har anställt så oerhört olika medarbetare och vi har ju
stora grupper som för oss på kommunhuset inte är så synliga, men som är väldigt stora, som inte styr sin egen tid. Mm. Där det måste vara en chef som kommer in och talar om att den här tiden kan jag sätta in i vikarie, då kan du gå en utbildning. Mm. Många sådana utmaningar har vi hela tiden. Vi måste bygga utbildningar som man förstår även om man inte har språket helt och hållet, till exempel. Många sådana grejer som gör att utbildningar ser väldigt olika ut hur vi lägger upp dem här. Och där har vi möjligheterna. Och också att även om det är en fysisk utbildning så tar vi in anmälningar genom systemet. Ja. Och då får vi ordning och reda och vi får dokumentation efteråt. Ja, statistik. Uppföljning, ja precis. Ja. Och sen görs ju inte det här sig självt. Utan det krävs ju faktiskt en organisation kring det. Att man är organiserad kring lärandet också på ett smart sätt. Att man, de där utbildningarna pluppar ju inte in av sig självt helt enkelt. Så är det ju. Och när man vågar sätta den här, att få till de strategiska tänkandet kring att vi behöver en grupp eller ett nätverk eller vad det nu kan vara som hanterar det här. Och då kan man också serva alla, för som du kommer då Anna ifrån en kommun så finns det ju så många skilda möjligheter för att alla jobbar med olika saker. Och jag minns ju själv då i corona hur mycket obligatoriska utbildningar det kom från Socialstyrelsen och från alla de delarna, till exempel för de som jobbar inom omsorgen, och hur mycket utbildningar det är för de som kanske hanterar läkemedel som måste göras om varje år och sådär. Och då är det ju viktigt att ha ett verktyg som hanterar alla de sakerna, för manuellt är det ju superjobbigt att sitta och administrera allt sånt. Så minimera arbetstid gör man om man har en utbildningsplattform, det är jag helt övertygad om. Vi mätte ju det till och med innan vi startade upp allting. Så vilka utmaningar ser ni att vi har inför det här med digitalt lärande i framtiden? Det har vi sagt förut också, men det går vansinnigt fort det här med digitala arbetsplatsen idag. Mm. Och fortare kommer det att gå, det vet vi. Automation, AI. Så jag tror en av de största utmaningarna som företag har idag, det är att vi fungerar så olika som människor. Så att vi måste stötta på olika nivåer. Vissa ser den här potentialen och snappar upp direkt. Alltså här gör man för att kunna få en personlig assistent och som gör grovjobbet åt den. Men alltså vissa så får man liksom supportera och verkligen lära. Och vissa är kvar på grunden och vissa måste man liksom mata på så att de verkligen ser den här möjligheterna som finns i plattformen för att komma in i det hela. Så att det är mycket stora möjligheter, men det är också väldigt stora utmaningar för Och jag känner också att ha modet att våga börja i liten skala. Ja. Det tycker jag alltid jag har levt med. Att vi börjar i liten skala och sen kommer trycket från verksamheten och då är det enklare. Och då puts är det ute. Hur tänker du Håkan kring det? Nej, men jag tänker när man har skaffat sig ett digitalt verktyg och det här så lite som Anna kanske var inne lite på också, att och som ni pratade om här för en stund sedan, det är att den här plattformen måste man ju liksom bygga upp tillsammans på något sätt så att det blir struktur i den. För det, idag med alla verktyg så kan man ju göra på 1000 olika sätt och där bör man nog hitta sitt sätt att liksom strukturera sina utbildningar och så vidare, för annars kommer det bli rörigt liksom. Mm. Så enkelt för användaren. Enkelt liksom. Ja, precis. Och liksom inte ha för många administratörer och ha lite liksom regelverk runt omkring det och sådär. För att det blir annars väldigt, väldigt rörigt och då kommer ingen hitta och då vill man inte vara där och då slutar man gå dem liksom. Och det är en utmaning, speciellt när det gäller utbildningar, är min erfarenhet. Det är liksom, det är one man's baby lite på hemmaplan. Vi har kört den här utbildningen så länge hos oss. Men när man börjar se synergieffekten av att det kanske finns 3-4 organisationer i organisationen som kör samma utbildningar. Och då så slår man ihop det och vågar göra det tillsammans och spara både tid och pengar såklart. Jättebra. Har ni något där, Bill?
Ja, jag har tre saker tänkte jag på. Innehåll, ledningen och själva användarna. Innehållsmässigt så kan det vara en utmaning att skramla ihop saker som är betydelsefullt och relevant och har en tydlig användningsområde för användarna. Och där vi arbetar lite sådär virtuellt med ett gäng som jag kallar champions hos oss då, för att det är de här individerna som nappar allt och är väldigt entusiastiska och kan sitta och själv komma med förslag och sådär. De är ute i verksamheten och det är viktigt att ha en kontinuerlig dialog med dem, för att det är öron på rälsen. Det är de som talar om vad egentligen användare efterlyser för typ av utbildningar. Oftast väldigt praktiska saker för hur man löser det här problemet. Då. Yeah. Så att man behöver ha ett nätverk där ute som kan hjälpa till. Och sen själva ledningen börjar förstå kraften med saker som vi redan har. Som Camilla, när vi pratar om att jag har LMS, men kostar det inte mig någonting mer att införa det? Nej, gör det, men inte licensmässigt. Mm. Och nu har vi liksom en väldigt bra grund. Nu gäller det att ha en dialog med ledningen för att definiera vad ska vi stoppa in det här och vad verkligen behövs där ute. Så det är en kombination av innehåll, ledning och själva och beslut. Användarna. Ja, precis. Besluten är superviktiga tycker jag, för att faktiskt att få tillåtenheten. För många går ut och säger också att man har en lärandekultur. Mm. Punkt. För det är bra att säga det, tror jag. Men lever de efter det? Men lever man upp till det? Och ska man ha en lärandekultur så krävs det en tillåtande kultur att faktiskt ta sig den tiden. Och att man är tydlig i, när man bara en sån enkel sak att publicera en utbildning, se till att sätt att den tar 18 minuter. För då vet användaren, kan jag köra igång den på mina 30 minuter som jag har nu, och att vi talar till varandra hela tiden, och då får man igång det här på ett väldigt smidigt sätt. Jag kan lägga till en till, och det är prioritering. Prioritetssättning från ledning, mellan ledning och diverse grupperna. Mm. För att om inte man prioriterar lärande så spelar det ingen roll hur mycket fina verktyg man har. Mm. Anna? Mm. Ja, jag kan ta vidare lite. För jag tänker framförallt på... om jag får förhäva mig lite här så är det så. Jag tror vi har alla expertkunskaper i Växjö kommun bland våra anställda. Ja. Vi skulle kunna göra massa jättebra utbildningar som skulle spara jättemycket pengar. Men där återigen, vi måste visa modet. Vi måste avsätta tid hos de här personerna för att faktiskt göra utbildningar. Mm. Det kan ta en vecka att göra en utbildning. Kanske 2 veckor. Men den kanske träffar 3000 medarbetare. Och då är det ju en stor, stor besparing. Å ena sidan det, och å andra sidan behöver vi ju också då... Jante är rätt så stark. Det är ingen som vill riktigt, ska verkligen jag. Man är expert på sitt område, men är man inte nödvändigtvis expert på att utveckla en utbildning. Och där måste vi avsätta tid, jag och mina kollegor, att coacha de här personerna i att ta fram så att det verkligen träffar rätt när det kommer ut. Det är en stor utmaning som vi har här. Att vi tar det här på allvar och att vi lyfter fram de jätteduktiga medarbetare vi har. Mm. Superbra. Jag tänker där också liksom det här med att ta beslut om ett digitalt verktyg och digitalt lärande och så vidare. Det tas ju kanske på en rätt hög ledningsnivå om man sätter något mål. Här är det ju viktigt också att liksom förmedla de målen ner till mellanchefer och cheferna som faktiskt sitter med sina användare och ska göra den här uppföljningen så att det verkligen blir... genomfört i sin organisation så att det liksom inte bara det fastnar på toppen att man har, ja men vi har ett digitalt verktyg, utan det ska ju också på något sätt användas att man liksom pushar för det. Uppföljningen är ju superviktig. Precis. Och då kan man ju titta på helheten, på organisationen som helhet. Man kan titta på grupper som på den nivån. Precis. Och sen individnivå och enheter, avdelningar och allt. Och sen kan vi också tydliga mål. Precis. Har vi ju medarbetarsamtalet. Precis. Det kan man ju enkelt se. Har vi gjort det vi sa
till exempel har vi gått som utbildningar som vi har pekat på är viktiga. Ja, men lite det Anna var inne på det innan, att liksom våga också tala om vilka utbildningar man ska gå. Att det är målet liksom. Ja, men alla ska gå den här första hjälpekursen till exempel. För det har vi tagit ett beslut i vår organisation att alla ska ha gjort. Men att man också då liksom trycker ut i sin organisation och alla liksom följer upp det målet egentligen som alla andra mål. Ja, och sen stacksbild. Sen känner jag att det finns ju alltid skeptiker och sådär. Men vad jag är så nöjd med LMS 365, det är att du faktiskt har en signeringsmöjlighet där. Man har policies och riktlinjer man vill att människor ska läsa igenom och se till liksom att det här har vi nu skickat ut, läser de det. Och där får man faktiskt signera vissa dokument att då har de läst igenom. Och då får man själv ansvara för det. För alla har vi också ett ansvar att ta del av saker och ting. Det är ju också viktigt att komma ihåg. Bill? En grundläggande GDPR-utbildning, kompetens på att folk har gjort det, är väldigt viktigt. Men det jag skulle säga, det var inte det. Det finns en annan perspektiv och det är, vi har till exempel 150 000 medlemmar. Och de som har sett det ute i våra distrikt, det upplägget som vi har, pekar på att det här är jättebra för oss internt i vår organisation. Men hur får vi vidare den här typen av utbildningsplattform ut till våra medlemmar? Och det är ett arbete som görs lite på sidan om. Men det är också ett intressant perspektiv att med tanke på hur man lägger upp ett utbildningsplattform. Vi kan göra en till som är till våra medlemmar till exempel. Ett arbete som Riksidrottsförbundet jobbar med nu. Men hur ska den skapas? Hur ska den användas? Liksom de här med väsentliga frågor där, de är lika. Och alltså, det här är superviktigt. Hur kan jag slå ihop appar och göra det till en vardaglig digital hantering mot vad vi gör idag, kanske med pappersformat eller vad man nu gör. Och det är det vi har gått in på Storias med våra utbildningar, att se flöden i ett verksamhetstänk. Liksom, att man kan använda många appar samtidigt och Teams på olika sätt beroende på vilken användare man har. Och det är de där flödena, det kan vara små, små enkla delar som gör jättemycket för den enskilde i tid där ute. Ja, och då tänkte jag så här att vi kör helt enkelt vår andra poll som jag skickar ut här. Och då frågar vi så här. Har ni en digital lärplattform på plats i er organisation? Wow, super. Ja, väldigt många. Härligt. För det krävs ju något som administrerar den där tiden åt en. Och det är ju smart om man nyttjar det digitala i det. Jag vet inte om ni såg den bilden där, men den var ju AI-animerad. Den var gjord i AI och då kom vi osäkt in på det här hur vi ska kunna dra nytta av innovationen av AI som vi står inför. Jag tycker personligen att det är väldigt mycket negativt kring AI i media. Är det någon som har en synpunkt kring det så får ni gärna, vi vet ju inte, det kanske blir negativt, men man kan också tänka lite mer att hur kan jag nyttja det i vardagen för mig? Och jag själv har minimerat i vissa delar när det gäller dokumenthantering minst 50% med att använda mig av AI-chatten och ställa frågor kring det. Och jag har väl inte egentligen funderat så mycket på det här med senaste dagarna, så kom det för mig att det här med bildhantering gör vi också mycket kring i våra organisationer. Vi har bildbanker och vi håller på med mycket strukturerar bilder och köper bilder och fotar och sådär. Och det finns ju faktiskt en möjlighet att också få fram AI-baserade bilder. Hur tänker ni kring det här i erfarenhetspanelen? Jag kan bara nämna erfarenheten här från min förra jobb. Att vi såg ett enormt behov av generella bilder, bakgrundsbilder, specifika bilder för digitalisering. Som är lite fluffy, ofta så blir det bara en tråkig laptop man ska prata digitalisering.
Man kan få lite häftigare grejer som vi såg på din bild där också. Service är ett annat sånt begrepp som det är fantastiskt verktyg att använda. Mm. Man kan illustrera det som man egentligen inte kan visa i verkligheten. Jag tänker på det här liksom kombinationen bild och text och det här med ChatGPT som har kommit och de här nya funktionerna egentligen som kommer i Office 365 med Copilot, att man kan be AI att skriva ihop en sammanställning på egentligen flera olika dokument och liksom sammanställa det i en text helt automatiskt istället för att du själv liksom letar bland alla de här dokumenten och plockar ut grejer och skriver det. Och bara där så har du ju fått en raketstart direkt. Något som kanske tog dig en hel dag, kanske tar 5-10 minuter för den att fixa till. Liksom. Och det här är ju... Det är ju det här som är en av de här nya sakerna som vi måste lära våra användare och nyttja. För att då blir vi effektiva medarbetare. Liksom. Och sen är det ju allt som är nytt är man väl lite rädd för man vet inte hur det blir i slutändan. Och jag har hört mycket med det här med bilder och video. Och att man till exempel strejken i USA nu bland producenter eller manusförfattare till tv-serier och så. Där är det ju redan så idag att de kanske skriver 10 avsnitt och sen gör en AI resten av avsnitten utifrån vad som har hänt innan. Och de är så pass bra idag att man går ut i strejk för att man ser det som ett hot. Liksom. Så att, men oavsett så är det ju så att AI är ju någonting som är här för att stanna. Det kommer vi inte kunna. Vi omges redan av det i allt möjligt. Annonspresentation och så vidare. Så att, men det är en utmaning att navigera i. Anna? Nu ska vi se, jag ska ta min hand också. Nej, men jag tänker, jag är försiktigt positiv. Om vi börjar med att prata om just de AI-genererade bilder, men det kan väl gälla för texter också. Jag som har ett ganska långt förflutet som nyhetsjournalist, det gör lite ont i mig just att vi ser inte verkligheten på bilderna. Nej. Det dokumentära. Och det, för mig är det ett problem. Men det kan också vara som du säger, Håkan, det är en rädsla för någonting. Jag tror att vi måste välja våra tillfällen när vi använder AI-genererade bilder, som vi började här nu då. Därför att ibland händer det ju att man faktiskt inte får ut den här viktiga texten för att man inte kan bildsätta den. Det har nog hänt alla som jobbar på något sätt med kommunikativa texter. Man måste vänta till imorgon för vi måste ut och ta en bild. Och det är ju inte bra om det är viktig kunskap för dem på andra sidan. Å andra sidan så tror jag att ska vi vara trovärdiga oavsett vilken organisation vi jobbar i. Så tror jag att vi också behöver jobba med dokumentära bilder. Ja. Och lite riktlinjer kring det där kanske. Ja, precis. Ja. Och att det är lite det här att vi har lite allt möjligt att välja mellan, att det är viktigt. Mm. Och det här gäller ju förstås både text och bild, att vi behöver fortfarande vara människor som sitter här och är mycket, mycket källkritiska. Mm. Vad säger du, bild? Ja, jag tycker jag är mest fascinerad och jag är nyfiken. Jag är inte så rädd för det. Jag tycker vi måste behärska det, men det är väldigt, väldigt spännande vad det kan skapa. Nu har vi folk, apropå bilder och så här, som bakgrundsbilden som tillverkar. Vi gör väldigt mycket bildproduktion. Vår verksamhet går inte ut för att tjäna pengar, det går ut för att generera verksamhet. Så vi gör mycket bildarbetet och så. Då. Så där är vi väldigt aktiva. Men jag tror att det finns väldigt många användningsområden. Till exempel vi ser mycket teknik inom hur man förbättrar hästens prestanda. Och även inte bara förbättrar utan att vara mån om hästen och för hästvälfärd och hur vi kan skapa saker där och bättre utbildning, bättre lärdesign. Man kanske kan använda det också för det. Jag har provat lite med att i olika projekt att skapa ett projektplan för någonting i SharePoint till exempel. Bara för att testa lite och det är fantastiskt vad det kan leverera.
Det gör att min svenska ser lite bättre ut också. Ja, jag använder AI-baserad text nästan dagligen för att påbörja någonting eller som Håkan sa, komma igång i ett dokument där man kanske inte har all fakta men man har ett hum om och sitta och googla runt och ta reda på allas hemsidor. Det känner jag, det har varit perfekt att använda AI till, för det funkar. Det funkar och det har minimerat min dokumenthanteringstid med 50%, helt klart. Fantastiskt. Så jag tänkte vi skulle testa det. Vad säger ni om det? Ska vi testa och göra en AI-genererad bild? Jag ska dela här, ska vi se. Då kommer vi till Microsoft Bings bildhanterare. Och vi kan ju skriva någonting. Helena, vad sa vi? Digitalt lärande. Ja, vi sparar något sånt, va? Digitalt lärande i verksamheten. Eller vad var det du drog med där? Ja. Vi provar. Den är lyhörd. Digitalt lärande i verksamheten. Man får göra så tydliga beskrivningar man gör, desto tydligare blir ju dess också bilderna såklart. Och nu skapar den. Och jag tänker mig som du sa Helena, det här med att man kanske har, man har en hum om att en bild vore bra här, men vi har ingen på plats just nu. Mm. De verkar ha en liten förkärlek till turkost. Men det kanske är digitala färgen. Ja. Ja, och det som är då lite skrämmande när man tänker till lite, det är ju att de här människorna finns ju inte. Mm. Utan de är ju genererade och bilderna är helt genererade. Och människor blir inte riktigt bra än. Ögonen är väldigt läskiga. Och samtidigt så gjorde jag en sån här skön sommarbildssökning. En svensk sommaräng med hus på. Och de är ju inte så tokiga. Och ibland kan man behöva det till en banner eller till någonting. Och då är ju kan man ju faktiskt skippa det här med att söka den perfekta bilden i den egna bildbanken. Utan här kan vi generera en på. Det tar inte många sekunder. Och inte så dumt. Och fyller säkert sitt syfte för stunden, tänker jag. Sen finns det ju också möjligheter att göra textfrågor, alltså frågor i text. Och där börjar jag med chatten. Och har man gjort den här och kommit in i Bing-chatten så har man det med sig överallt. Sen här uppe till höger så man kan ställa frågorna direkt när de kommer fram då i huvudet. Och jag gjorde en sökning häromdagen på att ta fram en IT-process för en organisation. Så nu har jag ställt den frågan och så svarar den. Den söker efter IT-processorganisation. Och här kommer det helt enkelt. Svaret ganska snabbt och olika sätt att strukturera upp processer på. Och sen förslag också då på hur det kan se ut. Och då behöver man inte börja från scratch utan kommer man en bra bit på väg med sina dokument eller vad det är. Ska vara. Hur tänker vi kring detta, hörni? Känns det spännande? Verkligen spännande liksom med vad det här kommer leda till. Ja. Jag har sett lite roliga exempel och sådär som folk har gjort. Och en del blir helt tokiga och en del blir fantastiskt bra. Någon hade skickat in en hel offert och ställt frågan om den vad kan jag förvänta mig för frågor utifrån den här offerten? Och hade ju då fått 5 svar som man sparade undan och så skickade den ut sin offert. Och sen det hade inte tagit en timme förrän 3 av de där frågorna som han hade fått från ChatGPT hade faktiskt kommit från det här företaget. Och det är kanske gjorde likadant spännande. På företaget. Ja, det kanske var så.
tyckanden får gärna komma också om ni har det. Jag gillar de här diskussionssättet, att vi delar kunskap på det här sättet också. Att fritt få faktiskt diskutera och komma med önskemål eller vad det nu kan vara. Så här borde det vara eller så här tar vi del av det här eller så här. Men ofta så håller det här med börja i liten skala. Prova, var modig. Det kan bara gå rätt eller fel. Och går det fel så gör man på ett annat sätt. Så att, ja, Bill. Jag tänkte jag kan passa på att berätta en kul grej som vi gjorde hos oss. Att vi skapade ett digitalt gym. Mm. Där, och även vår utbildningskatalog är synlig direkt ifrån det här digitalt gym Teams site. Så att vi har en kanal som är allmänt där vi får tips varje vecka som står och presenterar. Och sen har vi en annan där användarna själva kan ställa en fråga, inkludera en bild. Och då ser alla andra i den kanalen också. Så det blir ett så här, community learning. Mm. Och då kan de gilla just inläggen och sådär. Där ser vi dock att det är ofta samma människor som är där. Och vi försöker uppmuntra andra att vara aktiva där. För det blir väldigt verklig på något sätt. Men vi vill att det är de här användarna som inte törs eller är inte där helt enkelt. Mm. Kanske de inte ens är intresserade. Hur gör vi så att de också hittar in i det forumet? Krävs tålamod ibland. Vi har fått in en frågeställning i chatten och då har man en fråga kring kursupplägg för Microsoft 365. Hur tycker panelen att scenarios storytelling funkar gentemot fokus på funktioner? Den ska inte jag svara på i alla fall. Ja, jag kan ta ordet härifrån mitt förra jobb också. Vi jobbar ju med story-based learning. Och det fastnar ju på ett helt annat sätt. För man måste ju veta, om man går på tool-based learning, då måste man ju veta vilka verktyg det finns och vad de är till för. Men går du på ämnesområden istället, så får du lärande på ett helt annat sätt. Och då kommer det naturligt, kunskapen, också vilka verktyg man använder. Och det är mycket bra, kan jag säga. Man kan sätta in det i sin egen verklighet. Precis, ja, man kan connecta att ja, men så där kan jag också använda i mitt jobb eller i min roll eller vad det må vara för någonting. Superbra, Helena. Ja, sista minuten. Så därför säger jag hej då till dem som måste gå, för vi måste vara respektfulla mot varandras tid. Tack för att ni tog er den här timman och vi kommer gärna med inspel om ytterligare webbinar, för det här är fantastiskt spännande. Tack alla för deltagandet. Perfekt. Tack. Tack så mycket. Hej då. Hej då.